Men här har man fått en teknik centrerad kritik som leder till en katastrofal förlust av vetenskaplig kunskap i hela EU-området faktiskt. Och du, alltså just det här också som du tar upp i flera av dina uppsatser om den gröna rörelsen, det är att de på något sätt tar över de får politikerna att tro att deras teser är vetenskapligt baserade. Och det är någonting som har blivit väldigt aktuellt de sista dagarna här, det här med aktivismen som söker sig in i myndighetsvärlden, i regeringskansliet, på länsstyrelser och så vidare. Det har aktualiserats av de här tjänstemännen på UD, var det väl som skrev att de inte ville ha en viss typ av regering och sådär. Det jag har kritiserat i flera sammanhang, det är liknande tendenser när det gäller miljöaktivism. Alltså det är och måste vara en fundamental skillnad mellan att vara tjänsteman på Naturvårdsverket eller tjänsteman på naturvårdsenheten på en länsstyrelse å ena sidan och att vara anställd av Naturskyddsföreningen eller Greenpeace å andra sidan. Båda har roller i samhället, men det är inte samma roller. Och de blandas ihop och det är förfärligt riskabelt. Därför att ända sedan Axel Oxenstierna så har vi haft en tanke om att man har fristående myndigheter med oväldiga tjänstemän som förverkligar regeringens politik. Men de ska inte förverkliga Naturskyddsföreningens politik. Nej. Men där tog du till, du har ett jättebra exempel i din bok också från EU. Ja. Där de kör över sina egna tjänstemän. Ja, i den här EFSA som den heter, ja. Alltså den vetenskapligt kompetenta församling som gör bedömningar av genmodifierade grödor. Va? Och sen kommer kommissionen och säger vi lyssnar mer på jordens vänner och Greenpeace än på vår egen expertsammansättning, vårt eget expertorgan. Det är ju hål i huvudet alltså. Ja. Hur tror du att det har blivit så här? Har du någon tes som... Alltså du måste nästan känna... Alltså i din roll som vetenskapsman måste man ju nästan känna sig lite desperat. Ja. Jag tror att det finns... Det finns ju en på många sätt vällovlig strömning att civilsamhället ska få ett större inflytande. Alltså det finns en rädsla för det här expertsamhället och elitismernas... regeringar och så, regerande och sådär. Så att jag kan sympatisera med bevekelsegrunderna, men som så ofta så slår pendeln över för långt, va? Ja. Känns det som. Jag var alldeles nyss och lyssnade på ett seminarium om skolan. Det är samma sak. Det är väldigt lätt att förstå att elevinflytande eller för den delen studentinflytande är någonting i grunden vettigt, men man måste ha en känsla för var gränserna går. Och det är samma sak när det gäller att lyssna på civilsamhället i skepnad av en miljörörelse eller någon annan på lobbyorganisationen. Jag tror att det sätts för få gränser. Ja. Du, jag tänker också på det. Du tar ju upp mycket i dina olika essäer och artiklar här, men du pratar lite också grann om skillnaden mellan naturvetenskaplig vetenskapssyn och humaniora och samhällsvetenskap. Och du menar att humaniora och samhällsvetenskap flummar ut lite för långt? Det gör de ibland, absolut. Det kan väl i och för sig naturvetenskap göra också, men det jag pekar på är, eller det du tänker på är kanske det här frågan om sociala konstruktioner. Ja, och sånt, det är den frågan jag tänker. Ja, och där finns ju då en moderiktning inom vetenskaps- och kunskapsteorin som har varit ganska dominerande, postmodernism, hur kallar man det, som hävdar att all kunskap är sociala konstruktioner. Den uppstår genom diskussioner och förhandlingar. Det finns inga absoluta sanningar och sådär. Och då menar jag att det är väldigt viktigt att fundera över eller reflektera över vad det är för fundamentala skillnader mellan å ena sidan samhällsvetenskap och humaniora och å andra sidan naturvetenskap. Ja. Därför att
som jag ser det då, så är det så att naturvetenskap har faktiskt en objektiv verklighet att studera. Den finns alltså. Den där bokställningen står där alldeles oberoende av om någon tittar på den eller inte. Det tror jag de flesta av oss är övertygade om. Så att det finns en objektiv verklighet. Den är inte en social konstruktion. Men våra studier av den är sociala konstruktioner. Våra teorier om verkligheten, våra publikationer om den är sociala konstruktioner. De är konstruerade av människor. Men själva studieobjektet i sig är faktiskt inte en social konstruktion. Till skillnad från inom samhällsvetenskap och humaniora. För där är både Gösta Berlings saga en social konstruktion och litteraturvetarens studier av Gösta Berlings saga är också en social konstruktion. Så både objektet och själva studien är sociala konstruktioner. Men så är det inte i naturvetenskap. Du säger också i en artikel som du säkert fick, jag läste där att du hade nog aldrig fått så mycket själv någon gång. Du sa att tokfeminismen hade nästan sig in på universitetet. Ja. Vad menar du? Frågor på det? Vad menar du då? Kom igen nu! Ja, jo, alltså den är skriven för några år sedan i och för sig, men det föranleddes av att Gudrun Schyman höll ett upptaktstal till en valrörelse i, jag tror det var i Västerås, där hon sa någonting om att alla män parasiterar på kvinnors kärlekskraft eller någonting sånt där. Och jag tänkte, nej nu jäklar. Och på den tiden så var jag regelbunden kolumnist på ledarsidan i Dagens Nyheter. Så jag visste att jag hade utrymme, va? En gång i månaden kunde jag skriva. Så då skrev jag om det här att nu håller stolligheterna på att ta över i politiken. Och sen så förde jag vidare tanken, för att hon refererade nämligen till en amerikansk filosof som heter Judith Butler, som hävdar att kön är en social konstruktion och att heterosexualitet är en social konstruktion. Och då tog jag biologens perspektiv och sa det, nej det är faktiskt inte så. Kön är en realitet, vi har två kön, manligt och kvinnligt, och det finns väldigt enkla biologiska definitioner på de två könen. Honkönet har stora orörliga könsceller och hankönet har små rörliga könsceller. Så är det i hela djurvärlden. Och sen publicerade jag det. Så åkte jag till Dalarna på Härjedalen på sportlov. Och det tog ju hus i Helsingfors. Ja, det var då jag blev riktigt utskälld. Alltså. Det är den uppföljningskrönikan, när jag så att säga utvecklade mina tankar, som har titeln Tankar från en utskälld forskare, och som sen har ryckt ut och blivit titeln på boken. Och jag blev inte särskilt förvånad, men det är ändå väldigt intressant detta att människor är så inställda på att det finns normativa tankar bakom allting, så att om man hävdar att heterosexualitet är en grundläggande biologisk karaktäristikum för vår art och för alla andra däggdjursarter, då utgås det från att man är ute för att smutskasta homosexualitet. Liksom. Det var jag inte alls ute efter. Tvärtom så finns det goda biologiska förklaringar till uppkomst av homosexualitet, liksom av heterosexualitet. Det är inga konstigheter med detta. Men det utgår ifrån att det finns en agenda, en ideologisk agenda bakom det. Och det, om det finns det, så har jag inte märkt det själv i alla fall. Jag ville bara dra gränsen mellan vad som är rimligt vetenskapligt förhållningssätt och vad som är ren mumbo-jumbo. Du skriver också att du känner dig som en ropandes röst i öknen. Ja. Men du har åtminstone ropat. Ja. Och det som jag tyckte var så talande, just det här med den fria forskningen och att liksom med synen på samhällsnyttan, det är när du skriver om Darwin och Einstein.
du kan väl ta det exemplet själv avslutningsvis, för det är så himla bra. Ja. Jo, det är då apropå detta med styrd forskning och beställd forskning kontra fri forskning, så påpekar jag för läsaren, så att det här var när Carl Tham härjade som värst. Ja, jag vet. Då påpekar jag för läsaren att ni tror väl inte att, ja, alltså, så här säger jag, att om man beställer forskning så kan det bara ske inom ramen för den kunskap man redan har. Det sker inget verkligt nydanande, utan man måste ha en mindset, som det heter, för att kunna beställa forskningen. Och då blir den bara marginellt nyskapande. Och så tar jag då lite skämtsamt exemplet. Är det någon som tror att en forskningspolitiker skulle kunna komma på tanken att beställa en relativitetsteori av Einstein eller en evolutionsteori av Darwin? I båda fallen talar vi om teorier som var i verklig mening paradigmbytande, som var totalt omstörtande för sin tid och som blev utskällda, det blev ett jäkla liv, och som har visat sig vara rätt. Och det är ju retoriskt, det är klart att man inte beställer någonting sånt. Nej. Utan det kräver fria forskare som ges rätten att inte bara få sina snilleblixtar utan utveckla dem och göra alla misstag på vägen. Vi ser ju bara de färdiga produkterna, och de är så vackra och de är så sköna. Men det är klart att de har kämpat. Darwin, man läser hans dagboksanteckningar, han kämpade ju som 17 för att intellektuellt få till det, va? Få till det här. Alla de våndorna måste en forskare ges rätt att gå igenom. Darwin hade ju en egen förmögenhet, så han hade råd att göra det. Men man måste ge dem rätten att gå igenom de våndorna innan den färdiga, vackra, till synes enkla teorin ligger där på silverfat. Tusen tack, Daniel. Tack.